Hej Erik Winerö. Tjena. Du är lärare och doktorand. Jobbar på Lerums gymnasieskola och är doktorand på Göteborgs universitet. Du har ju hängt med skola hemma och jobbat i det projektet i olika kapacitet under förra året. Och nu börjar väldigt många skolor sin termin på distans. Och en sak som händer då, det är ju att väldigt många klasser börjar på distans där kanske eleverna inte känner varandra och där läraren inte känner eleverna eller någon kombination därav. Och att just det här är en ganska klurig situation att börja i. Men som du vet, jag har tänkt en hel del på. Vad är liksom det första du tänker på kring den situationen och hur man får det att funka på ett bra sätt? Ja, som lärare så vet man ju att det här första mötet med eleverna, det är väldigt viktigt. Första intrycket har stor betydelse. Hur du är som lärare, att möta ämnet och att eleverna får möta varandra. Och det är svårt nog som det är. Och när man dessutom ska göra det då på distans och kanske i ett sånt här digitalt format som man inte är van vid, så är det klart att det blir extra utmanande. Det finns ju inte några så här generella enkla lösningar. Varje klassrum är ett unikt sammanhang. Varje elevgrupp, varje lärare, deras bakgrund, känner de varandra eller inte och så där. Så det är svårt att komma med de här generella fungerande lösningarna. Men en väldigt bra väg att gå tror jag, det är att försöka ta elevernas perspektiv. Att tänka sig in, var kommer de ifrån? Vad har de med sig? Är du till exempel lärare på gymnasiet så är det massa olika kurser som eleverna har. Och det är möjligt att det är samma elevgrupp som träffar lärarna, eller dig som lärare, och som möter massa nya lärare. Du kanske tänker att du ska ha någon lära känna-övning eller något liknande, men eleverna kanske har många sådana lektioner, så man måste se in helheten. Är du på högstadiet så är kanske situationen lite annorlunda. Jag tänkte just det där med att se elevernas perspektiv, så skiljer det sig kanske lite grann just det där om eleverna är nya för varandra eller om det bara är du som är ny för eleverna då. Ja, det måste man ju tänka till på. Känner eleverna varandra? De kanske är väldigt vana vid varandra, eller så är de inte det. Det kanske var i ett individuellt val, eleverna är helt nya för varandra. Och det är klart att det spelar roll. Då behöver eleverna också lära känna varandra. Är det bara du som lärare som är ny för eleverna, så är det ju framförallt de som ska lära känna dig och du dem. Och för dem är det ganska enkelt, för du är en person. Det är ju mer utmanande kanske för dig som lärare, eftersom du kanske ska lära dig 32 nya namn. Men just det här med att lära sig namnen, det tror jag är en nyckel i det hela. I det fysiska klassrummet så brukar jag alltid ta ett fotografi på eleverna, liksom ett mugshot. De får skriva sitt namn och så lär jag mig in deras namn då till lektion nummer två, vilket är ganska enkelt, men eleverna de blir alltid lite hänförda av det. Det är ett enkelt knep som jag tror att de flesta lärare känner till. Men det blir lite knepigt hur man ska lösa det på distans. Jag tror ju inte på att man ska ta skärmbilder eller något liknande, men att man som lärare på något sätt kanske tar en bild där man pluggar in eleverna helt enkelt, så att man vet vem som är vem. Det räcker inte att bara läsa att det är Karl som står där, för plötsligt så har du en lektion och så har eleven skrivit in något annat till exempel, utan att eleverna känner att du som lärare vet vilka de är, kan tilltala dem med namn. Det är väldigt, väldigt viktigt, så det tycker jag man ska sätta fort. Och jag tänker också att i det här liksom absolut första sammanhanget där man träffar eleverna så blir liksom kulturen eller hur det känns i den lektionen, föreställer jag mig, blir viktig. Ja, det tror jag. Jag tänker att det är viktigt att man har höga förväntningar på eleven. Att man förväntar sig att eleven är intresserad av ens ämne. Att man signalerar det tydligt. Så att istället för att kanske ägna massa tid åt lära känna eller presentera kursplaner och så vidare och centralt innehåll, så kanske man ska dyka rätt in i ämnet första lektionen. Varför inte börja med en riktig lektion och förvänta sig att eleverna faktiskt vill det? Jag personligen, jag hade nog gjort så att jag hade spelat in någon föreläsning där jag först hade mött eleverna så här i videoformat, pratat med dem, förklarat vem jag är,
presenterat upplägget väldigt kort och sen låtit dem börja titta på en förinspelad film. För det är också så att eleverna, de sitter ju kanske då i sådana här möten precis hela dagen. Och det är ganska krävande. Man blir liksom zoomtrött eller vad man ska kalla det. Och det är ganska skönt att växla av och titta på någonting som är förinspelat. Så jag tror på att ha många sådana inslag. Och varför inte ha det i första lektionen? Och sen får eleverna komma tillbaka. Och så har man någon form av avrundning eller avslutning. Och då tror jag det är viktigt att man har någon form av återkoppling. Alltså att eleverna gör en så kallad exit-ticket eller något liknande. Där man ställer frågor om vad de har för förväntningar på kursen. Där de kanske berättar någonting i relation till ämnet och sig själva. Där de får vara personliga. Inte privat, men personlig. Det ska vi skilja mellan. Och att det sen är någonting som jag som lärare kan ge återkoppling på. Och här tror jag att om man ska lägga energi på någonting så är det viktigt att ge energi på den här återkopplingen. Gärna små inspelade videosamtal där man säger hej Carl, det var intressant att ta del av det du sa. Det behöver inte vara så långt. Det viktiga här är inte kvaliteten på innehållet utan att du faktiskt återkopplar till eleven så att hen känner sig sedd och uppmuntrad, för då tror jag att man har med sig mer fart in i själva kursen sen. Så ska man lägga energi på någonting så tror jag just på den personliga återkopplingen. Så ska vi liksom sammanfatta bara lite kort, så är, förstår du rätt om varje klassrum är ett liksom unikt sammanhang. Det går inte att liksom ha en blueprint på så här gör man och så blir det bra sen. Det har varit enkelt, men nej. Att man liksom tar elevens perspektiv och tittar på liksom vad det är man ska tänka på liksom från elevens sammanhang. Och att tänka på att de kommer träffa många olika lärare i många sammanhang och det jag gör kanske någon annan lärare också gör, och att där kan det finnas en bra poäng med någon form av överhörning också, att få en känsla för liksom vad är elevens värde i det hela. Precis. Att lära sig namn och att liksom kunna vara engagerad i att dela information, och där en sån här exit-ticket senare och en återkoppling är en viktig aspekt. Och att tänka på att man inte nödvändigtvis behöver ha all information i realtid så här som vi pratar nu, utan den kan vara inspelad. Så precis. Att man kan ha en lite lugnare tillvaro som elev och inte hela tiden sitta på spänn i ett live-sammanhang. Ja, bra, du har fattat. Yes, toppen. Tack för den här gången. Tack så mycket.